Av någon anledning kan du ha fel språk i din Office 365. Du kanske vill använda ett annat sp språk på grund av språkundervisningen eller du har kanske ett internationellt projekt som du vill använda äh, webbsidor eller bloggen till. Du kanske också har hittat en del språkinställningar men märker att äh, de hade inte önskad effekt. Så nu ska jag visa hur du bör gå tillväga. Det finns alltså ett primärt språk och det primära språket hittar du här. Information om dig själv. Du går och ändrar på din profil. Och du säger basinformation, kontaktuppgifter. Men här under hittar du språk och regionella inställningar. Och här ser vi att jag har finska som huvudspråk. Här finns också tyska och engelska. Jag kan ta bort ett språk. Jag kan lägga till ett annat språk och då kan vi ju till exempel ta franska som jag inte alls kan. Och här ändrar jag så att svenska används i alla de sammanhang där, olika sidor eller bloggar eller OneDrive då de finns som svenska. Om det är så att en blogg inte har alls någon, eh, någon svenska termer, inga svenska översättningar då kommer den att ta äh, finska som andra alternativ. Här kunde jag då kanske hellre ha engelska som andra alternativ. Men det här kan man byta när som helst. Då jag är klar med mina val sparar jag. Den säger att ändringarna träder inte nödvändigtvis genast i kraft. Det kan ta ett tag. Och nu då jag går till Startsidan så märker jag att ingenting hände. Profilen har ett primärt språkval och i alla de här funktionerna finns ett sekundärt val. Och det ska jag ändra här genom att gå till inställningar. Jag går vidare till inställningar, väljer regionella och väljer här svenska. Här är också kryssa i att alla mappar, det vill säga in och utmappar och sånt, kommer att få ett, ett nytt namn enligt det valda språket. Jag sparar och genast så ändrades alla inställningar.